Välkommen Anneli. Tackar. Du har också valt en plats där du själv är med, Simon. Var är det här någonstans? Vi är på Mallorca, Tramuntanabergen. Mm. Kan varmt rekommendera att gå dit och vandra om ni inte har gjort det. Härligt. Och det är en plats där jag får energi och det behöver jag i mitt jobb. Härligt. Och du ska berätta om din resa som med den digitala plattformen för Vattenfall, eller hur? Ja. Bra. Välkommen hit. Tack så mycket. Som sagt var, oj vilket starkt ljus jag har. Anneli Gullström, chef för digitala strategier på Vattenfall sedan 2 år tillbaka. För 1 år sedan så startade vi en otroligt spännande resa. Det har varit lärorikt, intressant och tufft, men framförallt väldigt, väldigt spännande. Och idag tänkte jag ta er igenom lite grann varför vi startade den, vad vi gör och vad vi faktiskt så långt har åstadkommit. Jag skulle kunna stå här till imorgon bitti och prata om det här, för det är vansinnigt roligt. Vi har gjort jättemycket. Men nu har jag kanske 26 minuter kvar, så det kommer gå fort. Men jag kommer ge er en så bred bild av vad vi gör som möjligt. Jag kastar mig in i bakgrunden varför vi startade det här. Och den här bilden har säkert många av er sett på massor med konferenser. Så jag visar inte den för att jag hittat en ny bild. Jag tycker den här bilden visar på ett väldigt bra sätt hur vi människor förändrar beteenden i takt med att vi adapterar och tar till oss ny teknik. Och det funkar väldigt bra internt i dialogen med chefer och andra kollegor som inte jobbar med kommunikation och det digitala som vi i det här rummet gör. Det blir så tydligt att vi företag måste också anpassa oss till de här förändrade beteendena. Om jag är rätt informerad så föreställer den här bilden påvutnämningen 2005 och 2013. 2005 hade vi inte smartphones, de kom 2007. 2013 är de en del av vårt liv. Här visar samma sak, hur vi är upptagna med våra mobila devices. Vi kanske inte tittar på den traditionella reklamen på väggen på samma sätt som vi gjorde tidigare. Och jag säger inte att vi ska sluta med traditionell reklam, men det är en balansgång hur vi använder kommunikationskanalerna. Och det här måste vi företag förstå. Vad finns det för förväntningar i takt med att vi tar till oss den nya tekniken på produkter, tjänster och på hur vi kommunicerar? Därför är det viktigt att vi företag förstår hur våra kunder och andra intressenter, hur behoven förväntas förändras och hur vi kan hålla jämn takt med det här, för det går fort. Så vi vet idag att det finns påtryckningar utifrån. Det finns nya förväntningar på oss som företag. Men vi har interna krav och förväntningar på oss också. Det här är bara några exempel som vi står inför. Ett helt energilandskap som är under förändring. Vi har ett varumärke vi måste stärka och jobba med. Operational excellence står i fokus där vi ska sänka kostnader, jobba mer effektivt och öka kundnytta och så vidare. Det finns ju självklart många, många utmaningar. Så vi har förväntningar utifrån som vi inte kan ducka för, vare sig vi vill eller ej. Vi måste möta de här förväntningarna. Men vi har också tuffa krav att leva upp till internt. Och någonstans är det här som vi har också insett att titta på. Hur kan vi utnyttja digital teknik och digitala plattformar för att möta de här behoven? Och när jag började på Vattenfall så fick jag uppdraget att göra en digital due diligence. Och vad är det, kan man fråga sig? Det är egentligen bara en kartläggning och utvärdering av alla digitala aktiviteter under 1 år. Vi tittade då på våra olika marknader och jag kommer inte gå in i detalj på det här nu, men vad vi fann i resultatet av det här var att det fanns definitivt utrymme för förbättringar. Det fanns ganska många områden vi såg att vi behövde dyka ner i. Så sammantaget, resultatet av den här rapporten som också gick upp till delar av högsta ledningen, de externa förväntningar vi ser utifrån och de tuffa krav vi har inne gjorde att vi insåg att vi måste förändra och göra någonting. Och då var jag initiativtagare till den här idén att starta Vattenfalls digitala transformation, som jag också fick accept av högsta ledningen att köra igång.
Och när jag säger digital transformation, då vill jag vara noga med att säga att det här handlar inte om att vi ska starta ytterligare ett Facebook-konto eller börja twittra mer eller jobba mer med QR-koder. Det är inte riktigt det som är kärnan i det här. Det här är ett kulturellt skifte, ett nytt mindset som vi måste få till internt. Många brukar prata om att företag måste förflytta sig från push economy till pull economy. Och vad vi menar med det är att många företag sätter sig själva i centrum. Det är mest envägskommunikation och man försöker förutse vad kunderna vill ha för produkter, för tjänster och hur vi ska kommunicera med dem. Vi måste göra den förflyttningen. Vi måste positionera oss på ett annat sätt där vi kliver ner från pedestalen och lägger örat på spåret och lyssnar på våra kunder och intressenter. Vad vill de? Vi behöver bli mer öppna, tillgängliga och transparenta. Och det här är ju en förflyttning, ju större organisationer man är, ju mer komplext blir det. Och det här görs inte på en kafferast eller över en natt, det här tar tid. Men vi har riktningen och vi har startat vårt program. Och i det här programmet så har vi flera olika delprojekt som vi jobbar med. Men på en övergripande nivå så har jag delat in det här programmet i två delar. Jag kallar det initiatives och enablers. Och jag skulle kunna säga vad vi ska göra, men också hur. Och när vi tittar på vad vi ska göra, då har jag identifierat ett par områden som vi fokuserar på och prioriterar inom ramen för programmet. Jag kallar det för stakeholder experience journeys. Och där tittar vi på hur kan vi utveckla produkter och tjänster och hur kan vi kommunicera mer effektivt genom att utnyttja digital teknik och digitala plattformar mot de här grupperna. Och där har vi hittat jättemycket spännande nya idéer. Men samtidigt så driver vi inte en digital transformation genom att bara utnyttja eller börja utveckla nya tjänster och nya applikationer och så vidare. Det är för sig väldigt bra att göra det. Men om det ska bli en hållbar förändring över tid och att vi ska göra den här positioneringsförflyttningen, då måste vi också titta inåt i organisationen och se hur vi kan förändras, hur vi kan jobba med styrning och governance och säkerställa att vi har rätt strategier, policies och guidelines på plats för att kunna jobba på ett bra sätt och också utnyttja den här tekniken. Så vad har vi gjort så långt då? Jag tänkte dela med mig lite grann av det vi har gjort på det som jag kallar enablers. Jag har inget bra svenskt ord för enablers, möjliggörare kanske. En sak som vi har precis tagit fram och som jag har fått godkänt är vår övergripande digitala strategi. Den är faktiskt precis godkänd och jag har inte ens lanserat den här internt. Jag kommer inte gå in i detalj vad den säger, men jag kan dela med mig av hur vi har strukturerat den. Och jag har valt att göra det i fyra olika delar. Och det ena är ett strategiskt fokus som knyter an till vår övergripande affärsstrategi och affärsmålen. Och för att verkligen visa hur vi dockar an där. Det andra är vad jag kallar ett digitalt fokus som är kärnan i den digitala strategin. Och det tredje är vad jag kallar ett stakeholder fokus där vi säkerställer att vi också tänker utifrån och in. Hur kan vi bli mer tillgängliga, öppna och säkerställa också att vi öppnar upp för en dialog och interagerar med kunder och intressenter. Och det sista är ett delivery fokus. Hur tar vi ut det här? Vad har vi för taktik? Vad är det för principer som gäller? Och vad har vi för riktlinjer att förhålla oss till? Före jul så lanserade jag en palett av olika digitala policies och guidelines som jag internt kallar för våra digital do's and don'ts, förkortas DDDs. Det är allt från vad gäller om jag vill börja blogga eller om jag vill twittra eller om jag vill spela in en video och lägga ut eller starta en app och så vidare. Och här är det några saker som jag tycker är viktigt att lyfta fram och tänka på. Och det ena är ju att det rör ju sig väldigt fort i den här världen, i den digitala världen. Och där får man vara ödmjuk och öppen för förändringar. De här guidelinesen har jag inte skrivit i sten för de nästa tre åren. Utan de är väldigt öppna för förändring. Och här ber jag verkligen alla mina medarbetare att höra av sig med tips på hur vi kan förändra och förbättra de här. Så att vi ständigt är anpassade för den verklighet vi lever i.
Och det andra är som jag märker, det är när man pratar policies och guidelines. Folk ser rött. En del får utslag bara man säger policies. Det är tråkigt, det är hämmande och många tycker att det begränsar. Och många vill inte läsa regler, för det är ofta förenat med pekpinnar och lite polisiärt. Samtidigt så märker jag att det finns ett enormt tryck internt. Folk vill veta, vad gäller? Jag får ofta samtal och mejl. Kan man göra så här? Vad gäller? Får vi göra så? Skulle jag kunna göra så här? Så folk vill ha de här ramverken. Kanske inte förstyrda, men man vill ändå ha ramverken. Så vad vi gjorde var att vi har byggt en sida på intranätet där vi har lagt alla våra de här digital do's and don'ts. Vi har också spelat in lite filmer med olika medarbetare som berättar hur faktiskt värdefulla de här är i vardagen och hur de kan hjälpa oss i vårt arbete. Och så spelade jag in en film som jag la på intranätet också för att få alla medarbetare som jobbar med kommunikation och förstå varför vi behöver de här riktlinjerna. Så jag tänkte vi kunde titta på filmen nu. While you watch this film, more than 200 hours of video will be uploaded on YouTube. 1,142 websites created and 4 million searches on Google completed. Just think, in 1 year, Vattenfall is mentioned more than 100,000 times in social channels. These are examples of a fundamental shift that's happening all around us. A shift that not only affects individuals, but companies, organizations, and even governments. With the adoption of new technology, people's behavior have changed. New consumer demands and a complex media landscape requires a more coordinated communication approach. Customers put less trust in authorities and companies. They trust their friends and their friends' friends. As a company, we're no longer able to just push out our communication. Instead, we need to interact and participate in an ongoing dialogue. Our industry has been slow in this transformation, but to become the smart energy enabler, it's key to nurture the relationship with our customers and stakeholders, to also increase our transparency and our availability. In order to meet these ever-changing needs, we're now launching our digital do's and don'ts, a set of policies and guidelines for this new digital landscape. This could be if you're not sure if you're allowed to talk about your employer on social media, if you don't know where to store the video material that you're creating, if you want to develop a mobile app and you don't know where to start, or if you're at home surfing a forum discussion about Vattenfall and see that it's getting out of hand. You should see the digital do's and don'ts as a set of tools, a group of documents and inspiration that you can use in your daily work. They are found on our intranet, and if you need more information, don't hesitate to contact your manager or the Vattenfall Digital Council. Stay tuned for more updates. Yeah. Utöver de här digitala guidelinesen så har jag också tagit fram ett evalueringsverktyg, ett utvärderingsverktyg som är väldigt, väldigt enkelt. Det är för att jag vill undvika att den digitala strategin bara blir en pappersprodukt som några i bästa fall ögnar igenom och sen inte kanske kommer ihåg. Så det här är ett litet prov jag gör. Det här verktyget är en applikation som jag kommer lägga på intranätet. Det är 5 enkla steg man ska gå igenom och det är frågor som är kopplade till strategin. Och ni ser inom parentes så står det The Magic Machine och det är faktiskt bara att jag har gett den här ett smeknamn internt för att skapa lite buzz och intresse. Så fastän det här är en betaversion som jag ännu inte har lanserat, jag har låtit flera testa den, så hör jag redan ett surr. Jag har hört talas om någon Magic Machine och väldigt många vill använda den här. Och syftet är att om man har en idé som knyter an till digital utveckling på något sätt, det är att vi väldigt snabbt ska kunna testa och se, är det nice to have eller need to have, leverera den på strategin och stötta den övergripande affärsmål. Och så fort man har gått igenom de här 5 stegen som kanske tar 10 minuter, en kvart om man har gjort sin hemläxa, så när man trycker på submit så får man ett mail direkt med en PDF på 2 sidor.
som ger en sammanfattning av idén, och man skulle kunna säga ett business case light. Och det här är också ska kunna fungera som ett underlag i diskussioner med sin chef eller i ett projekt eller för ett team eller bara för sig själv för att se och testa sin idé. Så det är en betaversion som jag sa som jag alldeles strax kommer att implementera på intranätet. En annan sak som är väldigt viktig i det här, och om man ska sätta grunden för en digital transformation och kunna jobba på ett bra sätt, det är den digitala styrningen, digital governance. Och jag tror att det blir ju viktigare ju större organisationer man är förstås. Och här startade jag ett Digital Council, som jag kallade det förra året, för att prova och se vad det är för typ av frågor vi behöver hantera centralt. Jag bjöd in folk från olika delar i organisationen, från vår distributionsdel, från sälj och marknad, från kommunikation men också från IT, och vi träffas varje månad. Men när det gäller det här med att sätta en digital styrning, en digital governance, så är det några saker som jag tycker är viktiga att poängtera. Idag pratar ju alla om speed, hastighet, time to market. Det är ett samhällsfenomen att allting ska gå fortare och fortare. Och så även i vår organisation och många andra organisationer. Och jag kan tycka många gånger i stora organisationer att de interna processerna är för långsamma. Och här är det då en viktig balansgång som man inte bygger in ett extra lager av beslutsprocesser och så vidare så att man hämmar utvecklingen. Tvärtom, den här måste vi ju säkerställa att den främjar farten så att man utvecklar och sätter den här styrningen tillsammans med affären så att det verkligen underlättar. Men så att man på ett sätt också kan hålla kontroll och säkerställa att det blir kvalitet på det man gör. Och här kan jag också nämna en undersökning som säkert flera av er har tagit del av och läst, som Capgemini och MIT-universitetet har gjort. De släppte den, jag tror det var januari förra året. Där har de intervjuat över 1000 personer, marknadschefer och vd:ar, både i Europa och USA. Och lite kort så har man kategoriserat de här företagen i fyra olika grupper. Och även tittat på lönsamhet, hur det skiljer sig baserat på hur olika mogna man är och hur man jobbar. Då har man funnit att de företag som sätter grunden, som tar sig tid med att göra det, som tar fram riktlinjer, guidelines, policies och en strategi, får med sig ledningen, men också lägger ganska stor tyngdvikt vid den här digitala governance, den här styrningen. De är 26% mer lönsamma. Så att sätta den här styrningen blir på så sätt väldigt viktigt eftersom det också är kopplat till lönsamhet. En annan del som vi också har identifierat är kunskap. För att klara av och göra den här transformationen på ett bra sätt så måste vi säkerställa att vi har rätt resurser och rätt förståelse och kunskap kring det här. Och det blir väl så i många stora organisationer som man har många kollegor som är jätteduktiga på kommunikation och de är skolade i klassisk traditionell kommunikation, även produktutveckling, tjänsteutveckling. Men här finns det flera sätt då på att säkerställa att man får rätt kompetens. Och det ena är att höja kompetensen internt och det andra är att rekrytera och säkerställa att man får in. Där man kan då samarbeta med HR för att definiera vad det är man behöver. Här är ett exempel på vad jag gjorde förra året också för att höja kunskapen och förståelsen kring digitala medier och sociala medier internt. Vi startade en social media jam session. Helt nytt koncept, vi har aldrig testat det. Jag hade aldrig gjort det här förut. Så det var väldigt spännande. Vi öppnade upp diskussionen för alla våra medarbetare. Vi är över 30 000 medarbetare. Vi gjorde reklam för det här på intranätet och på vårt collaboration-verktyg som är som ett internt Facebook. Jag plockade ihop några som jag tycker kan det här ämnet, några experter. Vi var 8 stycken totalt, både från Tyskland, Holland och Sverige. Och vår högsta kommunikationschef var jätteengagerad och faktiskt den drivande kraften i detta.
vilket var väldigt, väldigt positivt. Vi hade ingen aning hur många frågor vi skulle få, för det här var 2 timmar där vi också satt live i våran entré, och det är det man ser på bilden här. Där sitter 5 av oss där alla passerar för att gå till matsalen över lunchtid. Och vi har i vårt atrium, i den här entrén, så är det kanske 25-30 meter upp i taket. Högt är det i alla fall. Och vi har en gigantisk stor screen, typ sizen av den här, där man också kunde följa flödet på alla frågor som kom. Och vi sa att vi har ingen aning vad det kommer för frågor. Så det här blir ju också ett sätt för oss att lära oss och se vad är det man undrar över. Vad frågar man om? Vad vill man veta mer om? Det här var väldigt spännande. Vi satt alltså 8 personer i 2 timmar och kunde inte ta en sekunds paus, för det bara öste in frågor och diskussionerna kom igång. Och vi fick också chans att ställa några frågor tillbaka för att få information tillbaka. Så väldigt lyckat, kan varmt rekommendera att köra en social media jam session. Men då kanske ni undrar också hur många var det som faktiskt var delaktiga av över 30 000 medarbetare. För det här säger ju också någonting. Det var inte ens 100 personer. Det var en bra bit under 100. Men de som var där var väldigt, väldigt aktiva. Men det som var kul var att vi kunde se i statistiken att det var väldigt många som hade följt diskussionerna på intranätet, på det här collaboration-verktyget. Och vi fick väldigt positiv feedback efteråt. Så det kommer vi garanterat göra om. För några veckor sedan så gjorde jag också en intern social media, en intern digital summit. Där syftet återigen var att höja kunskapen och förståelsen för det här. Men också för att inspirera och också informera om vad vi faktiskt gör inom ramen för vår egen digitala transformation. Och en viktig sak var också för mig management involvement. För jag märker också att det är mycket lättare för chefer som sitter på beslutsmandaten att säga nej till något som de inte riktigt förstår eller känner att de har på fötterna. Så därför känns det jätteviktigt att börja så att våra chefer och management faktiskt förstår värdet av det här och varför vi behöver göra de här nya digitala aktiviteterna. Så jag bjöd in ett urval av chefer och jag bad dem också skicka den här inbjudan vidare till dem som de tyckte borde gå. Och jag pinpointade nästan alla som jobbar med kommunikation i Norden. Jag ville göra det här som en nordisk pilot. Det slutade med att vi blev ungefär 200 personer och fick byta lokal, och det kom folk både från Tyskland och Holland för att de tyckte det här var så intressant. De ville veta mer. Och något som jag blev extremt glad för och som också var mycket viktigt för oss, det var att Ingrid Bonde, våran CFO som sitter i högsta ledningen, hon kom och öppnade den här dagen och sa att ledningen står bakom det här är viktigt för oss. Och det gör ju också att mitt jobb blir så otroligt mycket enklare, för att alla vill vara med. De känner att det här är viktigt och alla vill vara med och bidra. Jag hade också en extern moderator som knöt ihop det här på ett väldigt bra sätt, som samtidigt också var keynote speaker, som hade fått mitt uppdrag att verkligen ruska om publiken och prata affärsmöjligheter, nya som gamla. Och jag hade en paneldiskussion med våran kommunikationschef, våran försäljningschef och en extern strateg. Och det var också väldigt spännande samtal. Jag hade runda bordsdiskussioner mellan där vi blandade chefer och alla kommunikatörer som var på plats. Där vi fick ut väldigt mycket information från grupperna. Och i pausen hade jag en liten, vad jag kallar digital market, en liten utställning med 7 stationer. Där jag hade bjudit in kollegor att visa vad vi gör. Och under det här programmet, Digital Transformation, så har vi utvecklat en del nya spännande digitala tjänster som vi också har byggt prototyper av, som jag kunde visa upp. Och vi visade upp hur vi jobbar med social media monitoring, webbstatistik, men även andra intressanta produktutvecklingar. Och det här var väldigt, väldigt lyckat och väldigt positivt. Det var bara 3 timmar, en förmiddag. Men jag kan säga att min telefon går varm efter det här seminariet. Både chefer och medarbetare ringer och säger att nu fattar vi, nu vill vi vara med. Vad kan vi göra? Hur kan du hjälpa oss? Hur kan vi hjälpa dig? Vilket gör det hela ännu roligare. Och
nu börjar jag närma mig slutet här. Jag tycker att det är jätteviktigt att slå ett slag för att lyssna. Vi måste bli bättre på att lyssna. Vi har precis upphandlat ett social media monitoring system som vi just nu håller på att implementera och lära oss. Men en viktig del i det är att det handlar inte bara om att samla in datan. Det handlar också om att veta vem vi ska skicka den tillbaka, som vi vet också tar actions och gör någonting. Det handlar om att hitta en governance-struktur även här. För de som idag har kontakt med kunder och svarar på frågor sitter tyvärr oftast i silos. Vi har kundservice här borta, vi har press och media som pratar utåt här, och vi har experter som är utspridda i företaget. Här måste vi hitta ett sätt att jobba tillsammans så att vi mycket snabbare kan gå ut och säkerställa att vi också säger samma sak i de här kanalerna. En annan sak som jag tror mycket på, det är att använda datan överhuvudtaget. Det var någon igår som sa the power of data. Och det finns så mycket information i alla undersökningar vi gör. Och om man tittar på det här tillsammans så kan vi lära oss väldigt, väldigt mycket. Men det är viktigt också att vi tar actions på det. Ett bra sätt tror jag är att visualisera den här datan internt. Vi har börjat den här resan med att göra det. Vi har satt upp här, som ni ser, 4 stycken skärmar på en av avdelningarna där man kan följa trafiken på webben i realtid. Och det här blir en liten magnet. Både chefer och andra medarbetare blir nyfikna. Jaha, titta, nu är det 30 personer här. Och vad gör de? Varför nu försvann några? Vad innebär det här? Och vi jämför hela tiden statistiken med dagen innan, så att vi också kan agera mycket, mycket snabbare. Och vi lär oss av det här, till skillnad från om man får en rapport en gång i månaden. Så sammanfattningsvis, många säger ibland till mig att hur kan du jobba på Vattenfall, en sån dinosaurie? Det var någon som visade dinosaurier förut. Och visst, det kan man tycka ibland att det är interna processer och det är gammalmodigt och så vidare. Men det finns också, jag vill inte försvara det, men man ska också fundera på att det är 30 000 medarbetare över det. Det är en komplex organisation, 100-årig historia. Och det är ingenjörsdrivet utilitybolag. Och när det här driver på med det digitala så blir det lätt lite vilda västern om man inte håller ihop det. Men det är det vi gör nu med den här digitala transformationsresan. Så även om vi inte är världens snabbaste djur, en antilop eller geopard eller vad det är, så är vi, känner jag, inte längre en dinosaurie. Det finns en enorm vilja, ett engagemang, en nyfikenhet och en energi, så det bara bubblar om det, och det gör att det här är så fantastiskt roligt. Ja, de här är våra nya kunder och medarbetare i framtiden som vi måste ha koll på. Stort tack. Bra, Anneli. Vänta. Precis, nu berörde du att det går trögt. Det måste varit en utmaning att komma in i en verksamhet. Har det inte funnits mycket frustration under resans gång? Du är ju ganska positiv i berättelsen här. Det känns som att liksom, hurra, det går bra, men det måste varit ibland man sitter och så. Jag är inte gråhårig än, men ja, det är självklart. Det är tufft. Man måste vara envis och kämpa. Du var ju på SE-banken innan. Vad tog du med dig från den resan du gjorde på banken? Jo, men det är två stora organisationer som funkar på ungefär samma sätt. Så att man lär sig hantera hur tonerna går. Mm. Miriam, några frågor från Twitter? Ja, det är många frågor, så du får gå in och svara sen. Anneli. Men vi tar dem nu. Ja, du pratar om storföretaget. Vad ger du för råd till den lilla organisationen som behöver förändras? Jag tror det är samma saker man behöver tänka på, men det borde vara mycket lättare. Men jag tror att man måste ändå gå igenom samma steg, faktiskt. Social media jam session på Vattenfall, men vad exakt gjorde ni? Ja, alltså vi bara öppnade upp, fråga vad ni vill. Ungefär som en chatt. Och folk frågade varför får jag lov att starta en blogg om jag vill? Varför gör vi inte så här? Och det var bara jättemycket frågor. Så det var ett samtal om sociala medier, digitala medier. En sista fråga. Ja, hur lätt, svårt var det att förankra det här med do's and don'ts internt på Vattenfall?
Alltså jag, det är där jag hela tiden försöker att kratta och jobba för att få med mig folk och försöka förklara varför det här är bra. Det var därför jag också kidnappade några medarbetare och gjorde en film med dem och bad dem att säga hur kan du använda det här i vardagen? Hur bidrar de här på ett bra sätt? Och när folk ser att andra tycker att det är positivt, då smittar det av sig också. Men det krävdes jobb. Stort tack, Anneli. Du kommer att få vår karta såklart och allt annat. Jag kan slå ett slag för du kan få ett klistermärke av mig. Ett av dem som vi har tryckt upp. Jo, den som väntar på något gott har väntat för länge. Det tycker jag kan passa för dig. Det finns ett antal andra också. Vi har det här Life is too short to remove USB safely som ju är en favorit sedan förut. Okay. Stort tack, Anneli. Tack för att du kom. Bra jobbat.